Idag sitter jag extra bekvämt i den här stolen Men jag känner mig också extra bekväm med gästen som jag har med mig eh, Som ni har märkt i tidigare avsnitt så nämner jag att ja, vi har lite historia, vi ja, känner man det här på något sätt Och vi två har faktiskt skapat historia och med den här podden så ska vi berätta kanske eh, vad det är vi har skapat Så jag nämner inte vad han har gjort, jag bara nämner hans namn Så ska vi lära känna honom och liksom med vägen kommer ni få en... Aha, nu fattar jag och mannen, myten och snart legenden, Granit Rushiti. Välkommen hit, till tack så, mycket, tack så mycket. Hur är det läget? Det är bara bra, själv då? Det är bra, det är bra. Det är bra. <hör> alltså jag måste säga, att dina frukostvanor är hemska. Jag frågade vad har du har ätit idag, bara ingenting, och du började med Red Bull. Ja, bro, det var så dagen började idag. Det lite jobbigt, men vad ska man göra? Du var specifik med granatäpplet, du vet. Koffeinet, du ja, måste äta kicken. det är sjukt. Ah, jag gav reklam till Red Bull! Hey, vi klipper bort det här, snabbt! <hör> Eller sponsra! <hör> Granit, du är 21 år gammal. Yes. Uh, du är bosatt i Skåne, Eslöv. Yes. Men du har bakgrund... Rätta om jag fel. Är det Kosovo eller Albanien? Kosovo. Kosovo. Yes. Kan vi, är det någon skillnad? Alltså, tar man illa upp om man är från Kosovo och man säger Albanien och vice versa? Nej, nah, nah, vi alltså, det är samma folk. Det är bara två olika länder. Så. Det samma... Vi är samma sak. Alltså. Det är, jag kan lika bra säga att jag är från Albanien. Det spelar ingen roll. Ja, okay, okay. Uh, vi kan börja med, med Eslöv. Yes. För mig som är från Malmö, måste jag måste säga att Eslöv är en håla yeah. Förstår du? Hur känner du när du bor där själv? Det är en håla för de som bor i Malmö, för dessa storstäder Men för mig, det är det bästa som finns Berätta, vilka känslor ger Eslöv dig? Barndomskänslor, allt möjligt alltså, Framgång, motgång, mycket man har gått igenom där Bra stunder, dåliga stunder Så. Du har gett mig fyra frågor jag vill, dig. jag vill ställa dig Vilka var bra stunder, vilka var dåliga stunder? Minnena och sånt men jag tänker, jag ska bara kort för den som lyssnar säga liksom så här, Varför sitter du i den stolen? För podden heter ändå trots allt Heltidsproffs. Yes. Och det var ambitionerna, och det var det, det var på väg. Mm. Och Du spelade för MFF i U17 och U19 va? Yes, och några matcher med u 17 Och några matcher med u eh, Som position? Ja, ah, striker. anfallare yes. Så det var ambitionen. Du hade en framtid som Höll på att lysa och, och du var på väg någonstans. Någonting hände. Yes. Och det var? Korsbandsskada. Andra gången. Berätta. Eh, jag spelade, alltså ska jag berätta om min första korsbandsskada eller andra? Du har, vi har alltid i världen, så berätta om båda. Ja, Min första var... Jag spelade i Lundsbäck. BK. Alltså gjorde en dundersäsong där. Sprängde kanske 30, jag tror om var fel, det var 36 mål på 19 matcher. Du var typ... Jag var 15 år då, men jag spelade med U16 och u Sen eh, stack jag till Olympic, tränade med dem lite. Eh, Här i Malmö? Yes, Olympik Olympic. Då. Sen eh, kallade MFF mig på provspel, eh, så jag gick dit. jag dit. Hade några träningar, det gick bra faktiskt. Det kändes att det gick bra. Sen hade vi en provspelsmatch. Sen det gick det typ tio minuter in i matchen. Jag vet inte vad som hände. Jag bara jagade en kille, sen knäet också. Mm. högra Yes. Mm. Sen, det var en jobbig process att gå igenom för att vet, jag förväntade mig riktigt mycket från den här eh, provspelet. Provspel, alltså hela delen. Mm. Eh, Så alltså det var mycket att alltså, byta ihop, och kämpa vidare. Men det var tufft att ta sig vidare. För att, jag hade mycket vänner ute som softade länge och det, det blev mycket stunder ute på gården och sådana här, såna här grejer Men jag klarade mig, det vet, jag, jag pushade på Hur klarade du dig som 15-åring och pushade på? Att, konkret liksom. Det var MFF som pushade mig också riktigt mycket för de sa till mig att jag kommer få min chans igen och Det var mitt mål, mitt min, alltså kortsiktiga mål. Att komma in i MFF och starta en karriär där Så det pushade mig hela tiden, och bara kämpa, kämpa, kämpa Även om jag inte pallade ibland så var det bara att ta sig igenom det. Sen, <coughs> sen kom jag igenom det hur bra som helst. Uh, I MFF Utsjö, en då. Du var tvungen operera dig. Tvun yes, då. jag opererade knäet. Så det tog ändå en, ett år typ, tills jag kom tillbaka. Sen, uh, ja. sen fick jag en chans till i MFF. Jag tog den, jag kom in. Spelade där typ i två år, nåt sånt. Första året gick. Alltså det gick riktigt bra om man säger så. Först, eh, I början var det lite segt, och med att jag hade precis kommit tillbaka från skadan. Sen kom jag igång. Sen vi, vi det till Uniton. Sen i Uniton blev det lite annorlunda. För att det var också lite mitt fel. Men samtidigt, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså. För att jag minns jag åkte på en skada i Jomsken, Bara en sån här, alltså en, en liten skada. Sen jag idioten, istället för att stanna kvar och fortsätta med rehab och sånt, jag stack till Kosovo. Stack på bröllop och sånt. Sen jag minns att jag kom tillbaka, det var typ sådana här ursäkter. Ah, De har tränat, men du har inte tränat. Sen jag bara, okej okay, jag köper det, du vet. I... Argumentet, ja. ja för att, vet, innan, innan den här skadan, så hade vi ju en eh, träningsmatch med A-laget. Så jag fick, eh, jag fick göra A-lagsdebut då. Och jag minns efter den matchen, så blev jag bänkad i en träningsmatch mot IFK Malmö, mot deras A-lag. Sen jag tänkte jag bara, ja, okej okay, skitsamma, träningsmatch. Sen Vi hade vi någon match mot Ängelholm. Jag minns att jag satt på bänken kom in i, direkt i andra halvlek, då. Efter, 40, efter 45 minuter. Jag minns att jag gjorde ett mål direkt, sen skulle jag starta mot Helsingborg, matchen efter det. Sen det då jag skadade mig. Sen när jag kom tillbaka var det typ så, ja, de har tränat, de har inte tränat. Sen de anfallarna jag konkurrerade mot, de gjorde också det också bra. Alltså bra det var inte så att de var dåliga. Eh, så de gjorde bra, men jag gjorde också det bra. Fick... Kan vi nämna? Ja, ja. ja, ja absolut. Tim Brica och Kevin Holjeten. Mm. Två riktigt grymma killar. Eh, sen... fanende Sen fick jag en chans, tror jag. En, två chanser någon gång när Tim var i Lands landslagsuppehåll, för han var yngre än mig. Men då jag kände bara typ så, mannen ni startar med mig bara för, att, för att han inte är här, för att ni hade inte startat med mig annars. Sen jag minns, det var en gång det som fuckade alltså, allting för mig. Var, vi hade en match med u startade på bänken, kom in i halvlek där också. Vi under 2-0. Jag kom in och gjorde 2-1 direkt. Och sen jag vände, alltså. Hela, hela matchen det kändes typ så som att jag hade den på mina axlar. Du vet. Kristiansen spelade den matchen också, jag kände typ att jag, pff, jag spelade tio gånger bättre än annars. Inget ingen snack om saken där. Sen äh, matchen tog slut, vi förlorade 3-2, men jag minns vi gjorde 2-2 allting gick hur bra som helst. Sen, jag tänkte okej okay, nu, du vet. Och just, just den matchen, Markus Rosenberg och han Uwe. Uwe Rösler. Ja exakt. De var där till halvlek, och när jag kom in de stack. Så jag hade lite otur där. Kanske hade... Någonting kanske hade hänt, men jag gjorde en extrem dramat. Sen eh, Matchen efter det, jag tror jag fick med i 10 minuter tio minuters speltid. Jag drog på mig ett rött kort. Så jag tänkte bara, fuck detta. Fattar. Jag pallar inte ens bry mig mer om detta. Sen hela, hela resan i Malmö, det var typ så. Alltså efter det, det sista halvåret. Alltså jag, var, jag var nonchalant. Alltså jag, var, typ, jag hoppade av skolan. De hade typ en regel att man skulle gå i skolan och sådana grejer Jag sket i den helt Jag kom dit när jag ville När jag kom till skolan, jag bara bråkade med någon sen var jag stack jag hem Det var bara sådana grejer Så Det tog på mig riktigt mycket psykiskt Men det var bara att bita ihop Sen, jag minns att när jag skulle tagga därifrån, det var typ att vi kom överens De sa till mig, de var jag Vi kan inte lova dig mycket speltid och sånt så Jag bara, ja, alltså, jag, vet, jag har redan tänkt att de ska sticka härifrån Grejen är, jag vill inte prata skit om någon eller någonting så, absolut inte. För jag är inte den typen. Men jag kände bara att jag hade mycket talang jämfört med många andra där. Och åtminstone de kunde hjälpa mig på något, på något sätt. Men de var typ så, ja, typ, gå till något A-lag där du kan få speltid, det spelar ingen roll vilken division du är i Varför trodde du de sa så? Jag vet faktiskt inte, det var bara för att jag var en, alltså, Jag var en speciell karaktär i MFF som inte många var. Oss. För många där var typ, alltså vi säger nu de som är från, de som är bland där, visar. Alltså de var på ett sätt. Där de var typ, de passade in lite mer om mig. Förstår jag. Jag var typ. Jag kom dit med mjukis, jag har skitvig, den här stilen, gett och sen vet. Jag, jag, jag miss hela tiden att jag bara kände typ så att det här, det här, du vet jag passade in här, förstår. Det? Men fortfarande, jag försökte ändå hela tiden. Var det lagkamraterna? De lagkamraterna lag var alltså, det är de bästa jag haft. De var riktigt roliga. Speciellt i u -skytor. Men sen i U-19 äh, var det vissa som stannade kvar, vissa kom upp, så det, vi blev lite utspridda. Men nej, grabbarna var riktigt feta. Men det var typ så lite mer ledningen. För att jag, var, jag gjorde lite dumma grejer och sånt. Alltså, I skolan och såna grejer. Så de slutade digga mig, kändes det som. Sen är det vissa alltså, som diggar mig än idag. Jag, Robin Astrid. Tränaren, det alltså, jag älskar honom på riktigt. Han är riktigt, riktigt grym. Och Jeff, Jeff, Jeffrey Albin också. Riktigt fet. Det är de två jag respekterar i MFF. Sen resten, jag skiter i dem. Eh... Du är mycket ilska när du pratar. Ah? Du, du känns arg. Jag åker går tillbaka till den är känslan eller? Ja. Jag har mycket frustration från den tiden. Speciellt i slutet. Men sen var det bara att bita ihop, det, var, alltså, det, vad fan ska man göra? Man kan inte vad hade du velat ha, se som skulle hänt annorlunda? Typ att de skulle bry sig mer om mina problem, förstår du? Det, det. Jag var ändå en ung kille, jag hade, det är det, det. första gången jag gör nånting Jag kommer till ett lag där, så, alltså, där det är ett professionellt lag, där de ska ta hand om en och såna här grejer Hur jag är uppväxt på det sättet, det där man måste stå på sig själv men där hade det ändå kunnat vara, i och med att de är professionella, de har så, så mycket resurser, eh, resurser till att ta hand om sina ungdomar och sånt, var inte på samma sätt. Also, typ. För att när jag hade problem, man märkte på mig att jag hade problem. Förstår also, jag kunde komma på träningen, och jag kunde göra typ så till skolan. Skolan hörde av sig direkt till dem i MFF, att jag gjorde kanske någonting dumt eller någonting så. Eh, annars hade du inte folk runt omkring dig som sa typ så här 'Granit, vad fan håller du på med?' Min bror bara. För att jag började hänga riktigt mycket ute på nätterna också sen. Jag minns 2018, det var där typ så, det vet, jag... jag kom bort mig riktigt mycket asså, alltså, som människa. Jag var ute såna kvällar, jag sket i fotbollen helt. Sen det blev typ sån grej, det, Man spelar ändå i MFF, vad sysslar du med? Det. Men det kändes inte som att någon förstod mig. Det, jag bara förstod mig själv. Så det var lite jobbigt. Men sen därifrån, jag minns när jag kom till, för jag gick till division 2 sen i Eslöv. Sen i Eslöv, när jag kom dit, jag tänkte okej okay, nu ska jag starta om, jag ska bara bomba division 2, sen jag ska jag tagga därifrån. Men det var inte så, alltså, för, du vet, i vi hade kanske 90% och vi bara rullade, rullade. Jag var bara, alltså, jag var bara där och bombade in mål, förstår du? Sen när jag kom till Eslöv, det var helt annan fotboll. Det var det är Tränaren är e, alltså, extremt, extremt duktig. Peter. En riktigt, jag respekterar honom riktigt mycket. Men sen, om jag ska vara ärlig, kvaliteten är inte likadan Vi var ett, vi var ett lag där vi mycket där nere vet, mm. i, i tabellen Så det var varje, dag, varje match bara springa, springa, springa och kötta Försöka kriga in till det sista för att vinna dessa tre poängen Så det var inte min typ av fotboll Sen jag sneade där också Jag var bara typ en sån typ, vet, På planen till slut, jag visade den attityden att man bara passar mig bollen Jag gör resten, jag skiter i, sen det gick inte Sen jag sneade, slutade springa han skickade ut mig på bänken. Sen, jag minns där, du vet, efter ett tag. Jag sa till honom, jag bara man jag ska sticka härifrån, vad fan ska jag göra? Jag får inte spela med honom”. Jag kände mannen, du vet, kvalitetsmässigt, det finns, alltså, jag kände inte att någon var i min närhet. Men vet, det är så mycket mer än så inom fotboll. Du vet. Så han sa till mig, han bara “varthän du går, han bara, om du går med den här attityden, att du slutar och springa och sånt, tyvärr alltså.” Han bara, “det kommer inte gå för dig”. Han bara, “kvaliteter du har, han bara, som inte många har, Han bara, men det funkar inte så”. Så han gav mig ändå en typ, han gav mig ändå typ en smäll, förstår du? Det var typ så, okej, okay. det, jag det måste sätta igång nu och fokusera på allting runt omkring också. Det, det går inte att tro att man är bäst för att man kan dribbla 5-6 stycken. Sen jag minns att jag kom igång i slutet av säsongen. Jag skötte på. Sen... Eh, den sommaren 2019 så träffade jag en kille här i Malmö. En kille från Brasil. Han spelade i Inters ungdomslag. Uh, han hade någon agent som jag hade här i, i Malmö Sen han skulle gå han skulle åka till Albanien och ha någon provspel eller någonting Jag vet inte vad, eller Makedonien Sen när han kom tillbaka, han bara “Han är agenten, han är skit” Han bara ba, “Jag ska fixa till dig mycket bättre” och sådana grejer Sen minns han, han kontaktade mig, med, alltså han uh, parade ihop mig med en agent Sen vi satt och snackade, och sånt. sen jag sa jag till min bror jag ba, jag bara “bror, lyssna, jag spelar ändå i SV. Ska jag ta den här risken och bara signa med Alltså Det var bara sån slum grej. han bara jag vill inte ta något beslut åt dig, det gör exakt vad du vill.” Han bara om det känns bra.” Så jag tänkte, ja, okej okay, skitsamma, jag bara gör det. Alltså, det var bara sån, jag hade inte ens träffat honom. Vet. Jag ska ställa en väldigt rak fråga. Yes. Var det ett desperat yes. försök? Yes. Jag tänkte typ så mannen, jag är ändå 19 år nu. Och det är inte så att jag inte har kvaliteterna, men jag måste ta mig vidare Jag kände mig lite alltså, så stressad. Det. Sen jag jag signade med honom och allting. Sen, typ två månader efter, han jag bara, du ska åka till Tyskland med Greutherfurt, du ska träna med deras u Så jag ja, okej, okay, Sen gick jag dit och provspelade med dem. Om jag ska vara helt ärlig, när jag kom tillbaka, alltså jag var så säker på att jag skulle få ett kontrakt. Det var typ så, jag bara kom hem för att packa mina väskor. Det, alltså, jag... Jag kände att dessa är de inte ens i min nivå. Du vet. På riktigt nu, jag gjorde det riktigt, riktigt bra. Sen från ingenstans, han bara sa till mig. Och du vet, han, han hade pratat med sportchefen när jag, var i, när jag kom tillbaka från, från Tyskland. Så Han sa till mig första dagarna, han, ja, han bara De, de frågar, det är ett intressanta, ty, typ så. Det är, skulle Granit tillkomma om komma hit? att han alltså, varit på sådana grejer? Så jag tänkte, ja okej, de är också positivt inställda på det. Sen från ingenstans, han bara säger till mig att de inte är intresserade. De vill signa dig till sommaren istället, jag vet inte, de skulle göra någon operation på hela deras lag. Jag tänkte, vad fan är detta? Sen tänkte jag, okej, de vill inte men de det är bara köra på nästa. Sen typ en månad efter, han bara... Han bara, om två dagar, han bara, packa dina väskor, han bara, du ska till Sporting Lissabon. Han på roten med tänkte man va? Jag kände ändå lite skumt, jag kände att det var lite skumt för att Om jag blir nekad i är för du kan inte ta mig till Sporting Lissabon ja, det... Sen jag tänkte jag bara, okej okay. säkert han tänkte att jag var på en högre nivå än vad han trodde, förstår du? Sen gick jag till Sporting, första träningarna där gick hur bra som helst, riktigt bra. Första två träningarna. Sen någonting hände med mig, det bara gick bajs. Och Jag började snea, jag bara typ så, du vet jag, jag tar ut mycket ilska på planen, jag väl, typ så, om jag känner att det går dåligt, jag skriker och sådana grejer Sen så minns jag gick in i och, På dig själv eller på andra? Ja, nej, Bara allmänt, så, jag, om jag gör någonting fel, jag kan bara skrika ut mm. Sen, eh, jag minns jag gick in på mötet med han, eh, tränaren där Så sa han till mig, han bara Du är i den här kalibern som U23 är, han bara, du, är där, du är inte på a nivå än han bara, men ska, han bara, vi ska öppna ett B-lag nu till sommaren, så, så ser vi vad vi kan göra. Han bara, för att vi vill ha in där på provspel en gång till. Sen jag bara, ja okej. Okay. Så jag åkte ut därifrån. Jag stack till ett lag i andra ligan, eh, Villa Francaise. Ja. Gick och provspelade med dem, de tog mig till deras U19-lag. Jag bara skrattade åt min agent, och jag var skojar med mig? Sen, eh, jag tränade en träning med dem, efter den träningen bad de, de skulle träna med A-laget. Sen jag tränade med A-laget efter, efter, efter två träningar, de sa direkt att de ville skriva ett kontrakt med mig. Sen jag pratade med spelarna där, för att vi, de, där, i, där jag sov i mitt hotell, så brukade de äta frukost i det hotellet. Mm. Så pratade jag med vissa spelare och, sånt och de sa till mig att de inte hade fått sina löner på tre, fyra månader. Sånt, så det var pengaproblem i den klubben. Ska jag åka hela vägen till Portugal, sen min mamma och pappa ska stå för, för min hyra och sånt? Det där är bara skämmigt. Sen, eh, från ingenstans. Jag skulle åka till Braga därifrån. Och proströjade med Braga. Från ingenstans, han bara ringde mig. Agenten då, eller? Yes. Han bara, i och med att du gjort det så bra, han bara, dessa vill signa dig och sånt, så vi kommer ta dig till Benfica istället. För mig var det Benfica, shit. För när jag gick till Sporting, alla sa att Benfica är som Alltså på här i Portugal. Mm. Jag kommer dit, vilken anledning de hade. Alltså. Det var vi havet, planer bara så, att, vet, det var helt sjukt. Mm. Men där det var en annan nivå, de stängde ner mig direkt. Mm. Sen jag kom tillbaka, och innan jag kom tillbaka, när jag var i, i Benfica, då jag fick ett sms av, eh, vad heter hon, Lot, Lotta? Ja? Vi ska in på det alldeles strax. Men skadan, Andra knäskadan kom? Exakt när jag kom tillbaka, typ lite efter. när jag kom tillbaka. Så hände den i Portugal? Eller nej, hände i Sverige. Sverige. Men jag fick ett sms av den här castinggruppen. Vi ska okay. ta den snart, <laughs> vänta jag höll på att bygga upp tills dess. <laughs> yeah, okay. ähm, men du spelar du skadad du i Portugal? Nej, nej. Jag spelade inte skadad i Portugal. Okay. Utan jag var frisk i Portugal. Efteråt kom din andra korsbandsskada? Vadå? Efteråt kom din andra yes. korsbandsskada? Nu, dramaturgin du vet i podcasten. Ja, jag jag, måste det. Det upp. jag det är fint. Det. Först och främst, eh, din historia. Är det här första gången du berättar om den i, det här, i sånt här sammanhang? Yes. Fantastiskt. Jag eh, nämnde i början av podden att vi vet vilka vi är, vi känner varandra, jag vet vem Granit är. Och Jag har hört den här historien, det är ingenting nytt för mig. Eh, men det enda faktum faktumet att den är gripande. Och Jag ser på det. Jag dig, därför frågar jag Mannen, jag känner din ilska lika mycket som när du berättade den för första gången. Mm. Eh, och Det märks att det satte sina spår. Och vad jag säljer in oss på nu, är till er som inte tror på ödet, det gör jag. Och jag tror du tror på ödet också. För att skada agenten lite höger, vänster. Lagen har upp sina dörrar. Mm. Du hade mått lite dåligt innan och du visste inte var du skulle ta vägen. Och eh, Där kom typ jag in i bilden, i ditt liv. Eh, I form av att, jag är ingenting ni känner till, så det är också något ni för första gången. Men jag var med och jobbade med castingen för den kommande Zlatan-filmen. Yes. Eh, det var en process, det var mycket som hände. Man skulle göra och i hela Skåne. Och, eh, nu får du ta över, nu får du berätta om det sms'et. Yes. Jag var i Portugal, jag bara fick en sån random, De bara, vi har varit eh, lite överallt i Skåne. Så åkte vi förbi Eslöv, frågade alltså, massa olika folk om det finns någon som har likheter som Zlatan. Så hade de nämnt mitt namn och så, så skrev de till på facebook och sms. Du vet, jag tog det på ett sån grej, jag bara... Lattj. Ja, vad fan är det. För jag fattar inte ens grejen, jag fattar ingenting. Sen, jag tänkte bara, skitsamma, jag bara gör det. Bara för skojs skull. Sen minns jag, jag kom tillbaka till Till jag gick och tränade med Eslövs BK. Sen, de kom till min träning. Och jag bara flippade, alltså första castingen. Jag bara flippade. Alltså, det var inte så att jag tog det seriöst eller någonting. Sen, typ efter en vecka, de bara “kan vi träffas igen?” Så jag bara, ja ah, okej. Okay. Sen jag träffade dem. Sen träffade jag Jens efter det, regissören. Sherat Sjögren, Jens Sjögren. Ja, bästa bästa killen. Sen, eh, jag minns första gången jag skulle träffa honom. Han, han, var, han hade kommit ner hela vägen från Stockholm. Sen första dagen, vi hade bokat en, ett, alltså ett möte då så. Eh, Sen den dagen kom jag bara lyssna Jens, jag kan inte komma Jag pallar inte gå dit ass. Jag bara tänkte, fuck det, jag har fotboll, du, vad ska jag bry mig om det, man? Jag ska bara slösa min tid i onödan Sen min bror han bara, mannen du ska gå och sånt. jag bara, mannen vilken, jag pallar inte eh, Sen efter det stack jag inte dit, jag bara gick ut i mitt område, jag bara softade Sen han bara, jag är här till imorgon, bara, kom förbi imorgon om du kan då Sen sa jag till min bror, jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, det var bara en diskussion vi hade. Han bara, ge det ett försök. Sen gick det gick ändå hyfsat bra. Alltså, det var Jag tog det inte så seriöst, men det, jag tänkte ändå i och med att jag träffar regissören, jag ska ändå bete mig på ett annat sätt. Vet. Jag ska ändå försöka. Försaka. Men det var, inte, det var ingenting jag brydde mig om. Sen där hände det. Paf, mitt knä åkte. Efter det. Alltså, bara några dagar efter. Sen där, jag tänkte, var ska mitt liv hamna nu? De slutade höra av sig typ i pff, två månader, nåt sånt Ja. Yeah. Mm. Så där började jag mycket dumheter hända Det var Det var en riktig, riktig nedgång i mitt liv asså Det är det värsta som hände mig Jag hade ingen kontroll på mitt liv Jag hade på av skolan, fotbollen var fucked Där jag kände att, vet, fotbollen, fuck fotbollen nu, du vet Jag har inte menat för det fattar du? Så so, jag tänkte bara, dude, vi kör. Vi kör här, här ute, fattar du? Vi kollar vad som finns att hämta här. So. Två månader går. Två månader du tippar, ditt liv eh, Du är tillbaka på ruta 1, du är tillbaka på ruta minus två. Yes. Och det känns som att du inte vet vart du ska ta vägen, någonting händer. Ja, nånting... Vad menar du nu? Två månader går från castingen. Ja, två månader. inom de två månaderna eller menar du efter de två månaderna? Efter de två månaderna. Låt, yes. oss, låt oss bli... Jag kan gräva mer om du vill, efter vi de, de vi. två månaderna. Men eh, det är jag skitsamma. tror vi sparar till ett annat ja, tillfälle. Vi ett annat. Eh, och går, går vidare. Yes. Sen eh, efter de två månaderna ringde de mig igen. Bara så kom på casting igen. Tänkte, okay, jag tänkte okej, skitsamma. Jag måste gå nu. Vet. Bara ge det. Men mm. fortfarande det var ingenting som jag på riktigt alltså, brydde mig om. Förstår du? För det var, du vet, Skådespelare har aldrig tänkt på det, jag har aldrig tänkt att jag ens kan göra det Så det var bara typ sån Bara hitta någon dörr för mig själv förstår du, för att jag var helt en människa, en människa som var helt vilsen Alltså helt vilsen Sen eh, gick jag på casting två, tre gånger Till sen den sista Efter den sista, minns i mig, fått en, jag minns när han sa till mig Han ringde mig i telefonen, han jag Ja har fått rollen och sånt Efter den sista castingen Sen jag minns, jag gjorde inte så mycket reaktioner av det. Vet. Så han bara, är du inte glad eller? Så jag bara, jo Jag bara, jo jo, klart jag är glad. Det. På det sättet. Sen jag typ flabbade lite. Sen jag minns, jag gick till mina, till mina vänner. Jag bara, mannen, jag, ba, så jag vet inte hur man ska ta den. asså. Alltså. De bara, är du helt dum i huvudet? Och sådana grejer. Det. Jag bara, mannen, folk kommer skratta åt mig. Sen de bara, mannen, är du helt slut? Och sånt. Sen vi satt och diskuterade sådana grejer. Sen jag tänkte jag, mannen, fuck det, jag körde. Så var där. Och där och då blev du född, på ett par i alla fall, fick du gå i Zlatan Ibrahimovic skor. Yes. Och spela in filmen. Yeah. Kände du att eh, ni hade likheter i era karriärer, När ni startade? Ja, yeah, mycket. Alltså, jag kände igen mig själv, typ så, det, sen jag var ett barn alltså, det mina vänner alltid kallat mig typ, så, zlatan, vad gör du det? det på zlatan Alltid. För vi har typ så på samma sätt. Alltså, inte exakt samma karaktär på det sättet, men jag har haft lite annorlunda. Han var mer typ så... Han var mer flippig av sig, han flippade och sånt. Och jag var mer bara en sur människa, det alltså, vet, jag, jag var en riktigt arg människa. Jag vet inte varför, jag var bara så en del av mitt liv. Fram till jag blev 15-16, jag, alltså, jag var riktigt riktigt aggressiv av mig. Jag vet inte varför. Jag var bara typ så. Och du reflekterat? För du känns som en mycket reflekterande människa Jag reflekterar, jag reflekterar riktigt mycket om mitt liv, alltid. Det, det, jag tycker det är viktigt Tror du att den karaktären du spelar för, Mao Zlatan, och dig själv att du har kunnat spela den enklare för att du är den du är? Enklare och enklare, jag vet inte. Men... Eh... Såklart, du har ansträngt dig och kämpat. Men jag menar bara på att du fick rollen från anledning Tror ja, ja. du att, att det, all, den här resan Ja ja, hundra 100%, 100%, 100%. procent. Jag vet inte hur jag ska förklara men du vet, vi har haft typ samma resa, att man kommer... Jag sitter inte och säger att mitt område är som Rosengård nu, för det är det inte. Men fortfarande, du vet. Omständigheterna är samma? Omständigheterna är exakt likadana. Du vet. Bara det är ett större område och det finns kanske lite mer problem. Men det är fortfarande problem där jag bor också. Så, du vet... Det var bovat och vi har bara varit att vi har krigat typ på ett samma sätt men han har haft helt andra motgångar än vad jag har haft förstår du? Han har inte haft dessa skadorna, han har haft kanske något annat där han har haft problem med rasism och sånt Det har inte haft. Så det är två olika resor men ändå på samma bana. Typ. Så i slutet av dagen, vet, det känns bara typ, som att det var menat för mig Varför var du inte glad när du fick rollen? Alltså varför var du Är det för att du inte är van vid bra nyheter? Jag hade studsat och hoppat upp och ner, du vet, vad hände? Det enda jag brydde mig om var fotboll. Mm. Alltså det, hela min dröm, det var, alltså jag kämpade. För jag hade mycket tankar, speciellt när jag var 14-15. Jag var sugen faktiskt på att börja hänga på gatorna mer. Du vet. Men det som drog mig tillbaka riktigt mycket och fortsätta kämpa det var bara fotbollen. För jag älskade så mycket. Så det, när det kom skådespelare, det var typ Okej, okay, det är roligt men det är hela världen, Sen, jag minns att jag fortsatte, det vet Även om jag hade fått rollen, det var inte så att dagen efter, vet, det var bara typ så okej okay, nu, är jag en bra kille igen ja, Jag förstår jag det. du Utan, Det var ändå en process att gå igenom typ i 6-7 månader Till slutet av året, då inspelningen började Från mars, april till eh, september så det var en process att gå igenom. Men eh, idag jag känner mig alltså jag känner mig starkare än någonsin. Jag har aldrig känt mig såhär stark som jag är idag. Hur reagerade grabbarna när du fick rollen? De blev så shit, För dem det var det värsta grejen. för mig det var det typ så, man det här är ingenting alltså. För jag fattade inte ens grejen. Jag fattade inte om det var en stor film. Jag fattade inte om det var en kort film. Jag fattade ingenting asså. Alltså. Det var bara typ så, like casting Zlatan-filmen. Så jag fattade ingenting fram till den första inspelningsdagen. Då tänkte jag ändå... De hade fullt med kameror och sånt. Och jag hade inte sett det från, alltså, sen innan. Så tänkte jag tänkte ändå, det är säkert. De har ändå investerat djur i det. Du känner starkare någon starkare än någonsin idag. Yeah. Är det tack vare filmen? Uh, nej. Det är mycket, mycket vänner, bit mycket omgänge. Jag har bara två vänner kvar. Nej, tre. Tre vänner kvar. Men två som jag hänger med alltså, hela tiden. Eh, resten, jag bara på dem. Den här filmen skulle både ta dig ur Öslöv och förhoppningsvis ge dig en katapult ut i hela världen till någonting du inte hade kunnat tänka dig, och det skådespelare. Men för mig, som milanist som en Zlatanist, så tog den dig hela vägen till Milano också. Visst. Yes. Vi vill höra, berätta, hur var det att träffa honom? Ja Först när jag, när jag kom till hotellet, det var, det var riktigt pirrigt. Fast just då, det, typ 10-20 minuter innan, de berättade att filmen skulle flyttas. Sen det var det en men man kunde inte sneja på grund av att man skulle träffa Zlatan. Sen när jag träffade honom, när jag minns när han kom in i dörren, sen jag var typ runt, en, runt en hörna. Sen Typ Man kunde inte se mot fast Dominik kunde se den lilla Zlatan då. så bara 'Vad gör du Zlatan?' <laughs> kom emot, han kom emot oss. Sen jag blev riktigt generad, jag tänkte mannen, det är Zlatan, fattar ni? Sen missade jag Elsa på honom och sånt, men tio minuter efter, det kändes som att vi hade känt varandra i ett år. Så. Han bara satt och flippade och sådana grejer. Så. Han sa massa grejer som jag inte kan gå ut med här men med. <laughs> Det där är lite, det, jag kan inte... För det är ändå vissa Såklart, var... man får respektera den privatheten ja. Men eh, vad sa han om er prestation i, i filmen? Han tyckte om det riktigt mycket, han var riktigt riktigt nöjd Men redan innan jag hade träffat honom så visste jag om det för att Jens berättade för oss då Han sa att han var riktigt, riktigt stolt över oss han, hade, han trodde att de hade lagt in hans röst på mig de bara, du vet varför var har ni lagt in alltså, min röst i han, Sen då bara, ja, nej det är han alltså, som gör det själv och sånt Han så blev riktigt imponerad på det och såna grejer Det så var riktigt fett. För mig var det viktigaste att han skulle digga den. För det, det är ändå alltså, en film om honom. Det är han alltså, som ser tillbaka på sitt eget liv och spelades den bra så är den så... Eller hur ska jag säga? Om man, han godkänner den, allt annat spelar roll? Ja? ja, exakt. Om han godkänner filmen då har du... Det... Då har vi visat en bra bild av hans eh, uppväxt så, men han, var, han var mycket känslo, känslofylld när han snackade om sin, eh, sin barndom Jag minns att typ, han fastnade i blicken, typ, som riktigt stenhårt Precis var, som du gjorde för en stund sedan. Ja Men jag minns, eh, jag minns när, jag, när jag träffade honom, när jag såg honom komma Jag tänkte, man, det var första människan, jag tänkte han är, Shit, det är väl att ha problem med han är. Alltså. Yeah. <laughs> han är så riktigt fucked man, man var riktigt fet. Han var rolig. Rykten gick ju att eh, han fick se premiären tillsammans med sin fru. Eller premiären. Han fick se eh, filmen. Och eh, de hade ställt sig upp och applåderat. Yeah. Det om något är otroligt bra betyg. Ja, yeah, verkligen. Premiär snart. Yes. Nervös, pirrig. Vad tror du såg att du kommer att förra för nu? Jag på gud, jag har ingen aning. Alltså. Ingen aning. Det är därför det är lite pirigt, för Det känns ändå typ så, hur, kom mitt liv, hur kommer mitt liv se ut nu? Alltså efter premiären då. Men jag har ingen aning. Inga förväntningar? Inga såhär. Jag, alls? Jag hade först, om jag ska vara helt ärlig, jag hade först. Men när den kom ut nu i Italien, jag kände inte av det så mycket. Så jag var tänkte, man är Jag. Jag lägger ner mina förväntningar lite. Tänk så åker du i till, till Rom och du går på gatan och de bara 'Zlatan' Då det, tror jag att du kommer få ja, om den känslan igen. Ja, om det blir så. Ja. Så jag tror i Sverige förhoppningsvis att reaktionerna eh, kommer vara annorlunda. Du bor yes. här, det kommer vara en helt annan eh, energi. Men jag vet om att eh, det finns lite behind the scenes-grejer som också händer nu. Eh, är det hemligt? No. Vad säger Nej. han som är behind Nej, the scenes? Det är inte. Vad som händer? Yes, eh, de spelade in en dokumentär om mitt liv, och mina vänners liv också. Det började med den här Zlatan-filmen, jag kände, lärde känna Alex där. så Jag vet inte hur det kom, hur det kom på tal. Jag, jag trodde de skulle spela in en dokumentärfilm om någon, jag vet inte vad. Sen pratade jag med Stefan, tror jag. Jag pratade med honom, sen. han kom upp med det här förslaget, kan vi inte göra en om dig? Jag bara tänkte, jo, vad inte? Så jag och mina vänner håller på att skriva en egen film också. Vi har precis skickat in det till BeReal. signaden. <laughs> <laughs> Nej men, eh, så. Lite om vår resa. Hur, hur vi startar och hur det kommer se ut framöver. Varför jag inte gick in på detalj i filmen, för det, det handlar om boken. Yes. Eh, så det är jag, Aslatan i film, ja, filmformat. Ja, ja. Så ni fattar varför jag inte jag grävde ner i det helt, helt och hållet. Eh, I den här podden så har jag har oftast så här lite lappar med ämnen som hjälper mig. Okay. Jag har inte behövt det. Men vi brukar snacka om barndom och, och stället man kommer ifrån. Och Vi inledde med att snacka om Eslöv och att den höll på mig. Yes. Men det är inte från dig alls. Nej, så jag tänker att vi har pratat om dig i professionella sammanhang. I både fotboll, din personliga resa, filmen. Så jag tänker att vi kan avrunda och snacka lite om så här, Eslöv och, deras, och dess betydelse för dig idag. Var ska vi börja? Från början? Från början, eh, kaos. Ja, alltså jag var riktigt kaos när jag var liten. Alltså det, jag var extremt... Jämfört med alla mina vänner, och så, det vet, jag, var, jag var helt slut. Alltså. Jag slogs varje dag. Alltså det var bara slåss och spela fotboll. Och även när jag spelade fotboll på, på rastarna i skolan, det vet, jag tog bollen vid nu, jag dribblade fem, sex stycken. Någon, torbollen från ifrån mig, jag kunde ta en kastanera ner på marken, bara ta göra mål, sen bara fyra. Fattar yeah. du? Jag var sån, alltså det, när jag förlorade, det var det värsta alltså, som fanns. Jag var mycket aggressiv, bråkade hela tiden. Men annars var jag typ fotbollskille. Vet. Det var fotbollen hela tiden som höll mig tillbaka. Sen med åren, med åren, fortfarande jag var aggressiv. Sen jag minns en gång i skolan... Hade det någonting med Eslöv att göra? Jag, jag vet inte asså. Alltså. Mm. Jag har ingen aning vad det hade med att göra. Jag var bara en riktigt skum typ. Jag älskar din självinsikt. Jag älskar din <laughs> självinsikt! Ja. Sen, eh, jag minns, jag kom till högstadiet. Och du vet, i högstadiet, det var där jag lugnade ner, ner mig lite, men fortfarande var typ... Du balanserar. Jag blev lugnare mot mina vänner. För att mm. Jag kunde slå mina vänner också. Alltså. Jag var den typen... hade skrattar. Ja, ja det, det är lugnt. Det är ingen stress. Men typ om någon vän sa till mig typ “håll käften” eller någonting direkt, jag bara boom. Men sen jag kom till den åldern, vet, det går inte så. Du vet. Man måste du vet, lugna ner sig lite. Sen när jag kom till högstadiet, högsta, jag var lite bättre mot mina vänner. Men jag kunde blanda in mig i massa olika problem som inte ens hade med mig att göra. Eller någon av mina vänner att göra. Typ, det kunde vara någon random som hade sagt någonting till en annan person. Jag kunde gå och slå den här killen bara för att han inte skulle säga så till honom. Det gjorde såna dumma grejer. Sen, eh, jag minns en gång. Uh, jag gick i högstadiet. Detta, detta har kommit med mig nästan hela mitt liv. Det var en, ja det, det var en miskin. Alltså det, var, det var en kille som var typ... Miskin betyder att man är oskyldig? Ja, en oskyldig kille. Vet. Alltså, vet, han var en riktig nörd med glasögon och sånt. Sen... Och jag hade den eh, pondusen i att man, du vet, du, man kan inte med mig på vilket sätt som helst. Sen, eh, han här killen kom han bara “Granje, får jag snacka med dig?” Sen var jag klar Sen, jag kollar på honom, han säger ingenting till mig han bara, han bara lägger till en, han bara larmar mig med en sån jury, la vet Poff! Jag tänkte, mannen vad händer här? Du vet. Sen jag slog till honom, såna jag slog honom Men efter det, du vet, det fastnade i mig jag tänkte, mannen varför gjorde han så? Du vet. Jag hade, och han här killen, jag hade aldrig snackat med honom, jag hade inte ens bytt ord med honom du vet. Jag tänkte mannen, är det så mycket folk hatar mig? Vet. Han ska bara komma fram till mig och säga, vet. då måste det vara nånting fel på mig. Vet. Det kan inte vara fel på honom. Så därifrån vet jag reflektera lite mer och mer, och nu har jag blivit mycket lugnare. typ. Mycket. Varför fick du den här smällen? Jag vet inte. Än idag? Nej, nej, jag vet inte. Alltså, det var bara så. Så Jag tänkte mannen, okej, okay, jag sa hatad på riktigt. Vet. Sen därifrån lugnade jag ner mig, men samtidigt, vet. Sen det blev bara typ sån grej. Jag trampade på dina tår, men trampade inte på mina Sen 2020, den började, den började släppa den här jag, alltså det, var, det blev samma sak som förr Typ att jag bråkade mycket och sånt Och sen jag förlorade mig själv där en liten stund, men nu jag har jag inte ens blickarna dit. Jag skiter i det helt, nu är jag bara en sån, alltså Jag kollar min väg, jag skiter i det vet jag, jag har hamnat i bråk på jag har mött det länge. Men jag känner mig bra så här, det vet jag, jag mår mycket bättre. Något genom en hel del. Och det kanske inte många som har den mentaliteten du har för att kunna ta dig ur eh, det du tar dig ur. Den självinsikten av att det var tufft och jag måste byta ihop. Eh, om du fick rådge unga granits som lyssnar just nu, som kanske inte är där du är idag, vad hade rådet varit? Vad vill du säga till dem? Att de ska tänka på hur de spenderar sin vardag, med vem de spenderar sin vardag. Hur deras... Alltså... De de umgås med, hur deras värderingar är alltså, om livet. För att i slutet av dagen man lever man bara med sig själv. Förstår du? Jag kan göra någonting med, med någon vän. Men efter tio år kanske ens, jag och han inte ens snackar. Och det där med att spela efter och sånt, det, det, man kommer inte långt med det. För att Tro mig, det, det håller inte För Vi säger nu, man är en gruppering, man gör någonting, någon åker på det, någon, någon försvinner, någon tar sin väg. Till slut hamnar man själv. Jag har hundra vänner idag som... Ibland de kan, de förstår det inte mig, typ, varför? Typ, Mannen, varför slutar du höra av dig? Förstår det. För att, bror, det, du har ditt liv, du tänker på ditt sätt. Jag vill inte tänka på det sättet du tänker på. För att, om jag tänker på det sättet du tänker på, då är jag en förlorare. Inget annat. Kriminalitet och sånt, det är bara förlorare som, som hamnar där. Inget annat. Det, det är ingen vinst på det. Du kanske får pengar, ja. Pengar, men pengar är inte allt. Jag svär på allting, alltså, det är så mycket mer än pengar. Det kommer problem, det kommer dumma idéer, problem hemma. Kanske får något fängelsestraff, kanske till och med dör. Det, det, så jag säger inte att, nu att jag varit kriminell, alltså, kriminell på det sättet eller något sånt, men... Det kunde lika bra ha gått alltså det hållet? Ja, grejen är att jag höll på med små grejer och så, men det hade kunnat trilla riktigt, riktigt, riktigt mycket. Bara om inte, om inte det här hade kommit i rätt, i rätt timing med filmen och sånt. Det hade varit katastrof. Alltså, idag jag vet jag inte ens vad jag hade varit idag, om jag ska vara helt ärlig. Men sen jag, efter när jag märkte typ att vet jag, jag började sätta värde i mig själv. Du vet. Jag tänkte, mannen, du vet, jag kan inte göra vad som helst. Jag kan inte umgås med vem som helst. Så jag började, alltså, du vet Automatiskt, jag vet inte att jag började leta, men vi bara drogs till varandra. Dessa vänner jag har idag. För ditt mindset ändrades också? Ja, exakt. Och vet, på det sättet mina vänner då tänkte, jag slutade tänka som de sa, vi klaffade ihop ihop. När de sa någonting jag tänkte jag bara, skitsamma, vet, ni bara snackar bajs. Och vet, jag blev sur på mig själv, jag tänkte typ så, till slut, mannen, vad gör jag ens? Alltså, vet. Sen jag minns jag, vi bytte Inge, där jag och min bror Amin och Mehmet, mina day once. Eh, vi tänkte, mannen, vet, vi, måste, vi måste göra någonting av det. Sen vi träffade vi nya vänner. Som är typ så två år nu. Nej, jo, typ snart, två år, år. Ja, snart två år. Momo, Laurent, Sami, Amin. Nej, äh, Momo, Laurent, Sami och Basel. Det är mina bröder. Är riktigt feta grabbar, riktigt driftiga grabbar. Tänker bara framåt i livet. Försöker få, få ut det bästa av alla oss. Alltså, speciellt av sig själv och som gruppering också. Och Jag bara säger till er, vi har mycket att komma med. Och snart, hela Sverige ska få se det. Vi ska stänga ner hela landet. Har du släppt fotbollsdrömmen helt? Det känns tungt att säga det, men jag tror det. Vad Va känner du? Jag vet inte. Alltså. Det är... För att de opererade opererat mig på ett år. Sen nu har jag opererat mig Måste köra rehab ett år till. Två år, jag blir 22 år gammal. Jag ska börja i division 2, okej det går men väljer jag fotboll och satsar på fotboll istället för skådespeleri, bara en smäll till, hejdå. Allting blir över. Mina chanser inom film försvinner. Fotbollen försvinner. Man ska hamna där. Så nu är det bara att bygga upp sig, härifrån. Skådespelare? Yes. Jag hade velat snacka med dig ännu mer. Men eh, i det här formatet var det 45 minuter. Ja, det och jag tror vi nu touchat den alldeles snart. Eh, jag såg att den sista frågan jag ställde dig om fotbollen klämde på en nerv. Och det var inte syftet med, med frågan, ja, men det är intressant att veta liksom, hur, hur tankarna går och dina framtidsvisioner. Eh, och om inget annat, när du väl står där och tar emot din Oscar eller din Grammy, glöm inte vem som var först med intervjun. <laughs> Jag önskar verkligen all lycka, Granit. Och du har kommit från en tuff bakgrund. Du har sett det, det mörkaste. Och Oftast när man har sett det mörkaste så finns det bara det ljusa kvar att uppleva. Förhoppningsvis är det bara ljusa dagar framöver. Jävla Zlatan. Vi sitter här med Zlatan. Nej. Stort tack.